Jag tycker det har blivit dags att stila upp lite saker på den här sidan för att få inte bara POP-koden som vi vill utan även att få stilmallarna att bli lite mer Rätt. Så det vi gör är att vi hoppar till stilmallen standard som innehåller de vanligaste grejerna. Jag vill ha lite mellanrum mellan mina poster så posterna heter ju Entry Content. Och eh, i posterna så ligger det ju eh, olika eh, stycken med P. Och eh, vi kan väl säga att eh, vi vill ha lite padding på den här också. Dra till med två rems padding mellan posterna, eller rättare sagt i inläggen här. Sparar och ser att jajamensan, där fick vi lite mera space däremellan. Bra! Så! Eh, Själva posterna ja, där finns det en del att göra tycker jag. Jag tycker vi sätter igång och stilar hur våra poster ska se ut. Posterna heter ju article.post och eh, de ska vi sätta igång och stila en liten aning. Det här ska gälla för article post och dessutom när vi har den här i full width Så vi tar och skriver till det redan nu tycker jag. Det kommer vi ändå komma med sen. Okej, vad vill vi då ha? Vi vill ha lite Margin bottom. Vi vill ha mellanrum helt enkelt mellan alla posterna. Vi vill att bakgrundsfärgen ska vara vit. på det där, Så vi använder våra variabler för att fixa till färgen. Eh, Lite padding kan vi ha på den här. 0,2 rem, det vill säga 0 pixlar upp, ner och 2 rems höger, och vänster. Så får vi lite space till höger och vänster på våra poster också. Sen har vi själva länken på posten, alltså överskriften eller rubriken. Den tycker jag vi tar och grejar lite med också. Vi har ju en artikel. Och i den här artikeln så ligger den här entry title. entry title. Entry title är ju namnet på den ytan som vi har där. Vi kan kolla hur allting ser ut genom att högerklicka och granska och se att vi har en Entry title, H2 och en A inuti Entry title. Så den får vi ta och fixa till lite grann tänker jag. Själva länken som vi har där, det är ju den som ligger i H2 och A. Och jag vill ha stor text på den här. Så vi säger font size, dra till med Size. Jag vill ha stor text, jag vill ha fyra rem text på den här. Eh, den ska vara fet, det är den. Eh, jag vill inte ha någon understrykning, så jag säger text decoration. Eller jag vill ha understrykning säger vi. Eh, I alla fall, nej. Vi tar understrykning när man hovrar över den tycker jag istället. Jag vill ha lite skuggning på den här, så jag säger text shadow. Och skuggningen, två pixlar, två pixlar och en blur på 3 pixlar. Och färgen som jag väljer. 3px och färgen som jag väljer har jag naturligtvis även den i en variabel. Och den variabeln kallar vi för Dark. För att ge den här mörkare... Själva titeln i sig vill jag ha i... <hör> Vill jag ha i en liten brun grej. Och Färgen har vi ju deklarerat som vanligt med en variabel. Och den variabeln är, om jag inte minns fel, <coughs> head Döpte vi den färgen till. Det är så bra med variabler så länge man kommer ihåg dem. Sen så vill jag ha så att det inte ska bli blir något konstigt runt det hela så drar vi till med fyra rem även i, eh, <laughs> i line heighten där. Vi tar och reloadar sidan. Och eh, ja, lite så där hade jag tänkt mig. Klart bättre, klart bättre. Kan göras ännu bättre genom att lägga till lite eh, hover-effekt på den här. Så på våran eh, ...artikel.post... Article post, där lägger vi till på länken en hover-effekt. Så Article post på A lägger vi till. Ursäkta <coughs> mig, en liten hover-effekt. Och eh, hover-effekten ska vara att text decoration ska bli underlined. När man hovrar över den. Och sen så vill jag även ha en liten transition på det där. Så vi lägger till vår transition, ungefär samma som vi hade förut. För alla grejer, så oavsett om man kommer över den eller går ur den, så vill vi ha 0,2 sekunder lång is in out. Sparar och eh, testar det där. Jajamensan, där fick vi. Och eh, som synes så tar det lite tid innan den dyker upp där också. Jag vill ha en streck under alltihopa. Om vi tittar på hur Hedder Post ser ut så vill jag ha en liten streck under den här också. En border. Border bottom helt enkelt. Och den borden som jag vill ha är in pixel solid och färgen på den ligger som en variabel i vanlig ordning och den variabeln heter... Brown 1 kan vi ta så får vi den samma där. Förresten, lite marginal neråt. En marginbottom bottom på tre rems blir bra på där. Så, hur ser det ut nu? Så där nu börjar det se nice ut tycker jag. Så På det sättet ville jag ha inläggen stilade. Jo, jag tittade igenom här och tyckte att det såg väldigt märkligt ut att den här kom över där Det borde den inte göra. så jag letade så att du inte behöver. I Functions P &P har jag skrivit before titel. Om vi istället säger before title. Och sparar den filen. Gå till våran sida. Och reloadar. Så ser det faktiskt väldigt väldigt annorlunda ut. Så det lilla felet som jag hade skrivit där. Before title eller titel. Den gjorde helt enkelt att eh, hela layouten ballade ur så att säga. Så eh, stark rekommendation på att gå till Functions P &P och eh, byta det där eh, before title som jag hade stavat fel på. Med den rätt stavad då ser sidan ut eh, avsevärt mer som jag hade tänkt mig. Så det tog en liten stund att titta det. Det är bra att man kan pausa ibland. Hej på Svejs!